Hej och välkomna till det nyaste tv-programmet som inte går på tv. Vad händer i Malmö? Mitt namn är Bengt Persson och jag är här med Per Bengtsson. Och tillsammans ska vi idag upplysa er om Malmös miljömål. Ja, det ska vi. Malmö stads kommun har i flera år arbetat för att minska skadlig miljöpåverkan. Och det har lyckats bra hittills. Malmö stad blev både år 2010 och år 2013 utnämnd till Sveriges miljöbästa kommun av tidningen Miljöaktuellt. Detta visar på bra tidigare arbete, men det är fortfarande mycket arbete kvar för att nå de ambitiösa miljömålen som vår kommun siktar på. Absolut, Per. Malmö vill ju bli Sveriges klimatsmartaste stad och målen det har satt är som följer. Energianvändningen i Malmö ska sänkas med minst 20% per person fram till år 2020. Och sedan med ytterligare 20% fram till år 2030. Ja, och vid år 2020 ska andelen förnybar energi i Malmö vara 100% och deras ambition är så stor att mesta delen av energin ska vara lokalt producerad. Utsläppen av växthusgaser ska minska med minst 40% från år 1990. År 2003 hade vi redan sänkt utsläppen med 10% sedan 1990. Så det går åt rätt riktning, eller hur, Per? Definitivt, Bengt. Ökad utveckling av kollektivtrafik och ett utbyggt cykelvägnät ska tillsammans skapa nya förutsättningar för resande. Ja, det är bra. Och till sist ska det även förbereda Malmö för klimatförändringar som ändrad temperatur, höjd havsytenivå och ökad nederbörd. Ambitiösa mål för en ambitiös stad, nej. Absolut, Per. Och nu har det äntligen blivit dags för första delen av dagens huvudinslag. Gjort av Malmöbon Bertil Sten. Ja, men rulla klippet för fan! Hallå och välkommen till Bertil Stens miljösnack. Där vi pratar om Malmös miljö. Jag och några forskare från redaktionen har med hjälp av prover och lång forskning uppskattat vår miljö i Malmö. Vi har undersökt konsekvenserna av dessa värden och även vad Malmös kommun måste göra för att uppnå miljömålen 2020. Malmö som är en lågt belägen stad vid havet kan drabbas kännbart av de effekter som kan ske om klimatet förändras. Malmö har dock goda förutsättningar för att minska det lokala utsläpp av växthusgaser och kan bli en föregångskommun för minskad klimatpåverkan. Men om inga förändringar sker, vad kan hända då? Jo, höjd havsnivå kan leda till försvinnande av stränder och översvämningar eftersom jag såg Malmö ligger väldigt lågt. Och varma klimat kan leda till att sjukdomar och bakterier som inte funnits här innan kan komma hit och döda våra familjer och alla här. Och om Golfströmmen skulle försvinna kommer klimatet att bli mycket kallare istället. Och vilket skulle göra det svårt för oss att uppnå miljömålen 2020 eftersom vi var tvungna att värma upp våra hus ytterligare. Om vi fortsätter att leda utsläppen till havet kan vi få bottendöd eftersom att det blir en syrefattig botten. Alltså, när det blir en syrefattig botten så kommer de här anaeroba bakterierna och skapar ett gift, sånt H2S-. Men det lär ni er sen i skolan. Och då, övergödning och algblomning från de här utsläppen, de kan också bli väldigt stora problem. Och det vet vi ju, vi har inte kunnat bada i havet för fan. Så det är fan, nej det är fan.
Nej, men. Vad är det? Välkomna tillbaka till oss. Det där var första delen av Bertil Steins inslag. Mycket intressant måste jag säga. Håller med dig där, Bengt. Väldigt intressant, men lite skrämmande också. Det kan bli rätt hårda konsekvenser. Definitivt, Per. Men det som jag frågar mig själv nu är, vad kan jag personligen i min vardag göra för att minska min energianvändning? Du vet, våra miljöexpert Jukka som nu ska berätta sina bästa tips för att hjälpa Malmöborna att bli Sveriges mest miljövänliga invånare. Här är Jukkas miljötips. Det är jag som är Jukka och idag ska ni få lära er mina fem bästa tips på vad ni kan göra för att göra Malmö en klimatsmartare stad. Nummer ett, cykla mer! Slik den där jäveln! Nej, vad fan håller du? Han var fett! Nummer två, tandmål! Nummer tre, ät ekologisk mat! Nummer 4, återfinera burkar och flaskor! Duscha kallt och kallt! Det var nummer 5 och tack för mig! Ja, tack för de starka tipsen, Jukka. Det var väldigt bra, eller hur, Per? Per? Ja, det var absolut mycket skrämmande. Jag menar spännande. Vi tar och går vidare i programmet med den andra delen av Bertils miljösnack. Åh, hallå! Välkommen till Bertil Stens miljösnack igen. Nu ska vi snacka om hållbart samhälle. Att bygga ett hållbart samhälle är den största utmaningen världen har ställt inför. Men vi i Malmö ska klara det. Vår resa mot det hållbara Malmö har redan pågått en tid. Vårt arbete fortsätter och börjar alltså inte på noll, vilket är jävligt bra. I det redan genomförda arbetet finns en gemensam plattform att utgå ifrån som kan utökas för att vi lättare ska nå våra mål. Hallå, hallå igen. Nu ska vi prata lite om Malmö stad. När Malmö stads mål för koldioxidutsläpp fastställdes år 2003 hade utsläppen räknat från 1990 redan minskat med mer än 10%. Det är ett ur nationellt, ur ett internationellt och även ur mitt perspektiv jävligt bra resultat. Det här området ni ser här är området som jag och redaktionen har specialiserat oss på. I den djupaste djungeln av Slottsbacken. Vi på redaktionen har då gjort noggranna tester på den här stora kanalen. pH-värdet i den här kanalen är ungefär 8 och vattnets tyska hårdeskada är 68. Och det som alla vet är extremt högt. Jag ska demonstrera hur hårt det är. Ser ni? Den flyter fortfarande. I alla fall. Så 68 tyska hårdeskador tyder på att det är extremt näringsrikt. Men att försurning lär aldrig ske eftersom det finns många buffrande ämnen här. Vi testade även marken här som jag står på. Och det visar sig att djuren som levde här var bland annat den ökände dagmasken. Och det tyder starkt att det är en brunjord. Man kan även se det, för vi har mycket fina löv sånt här. Och löv tyder på att det är brunjord. Sen så här där vi står så undersökte vi också luften i Malmö under 7 dagar mätt utanför rådhuset som ligger precis här bakom. Och vi mätte mängden ozon, kvävedioxid och mängden luftburna partiklar som även kallas för PM10. Vi fann att av 7 dagar hade 6 av dem låg mängd av ozon i luften. Och det är bra, för vi ska inte ha mycket ozon här nere på marken för det är giftigt för oss människor. Och kvävedioxidhalten i luften var låg alla dagar i veckan. Det är också väldigt, väldigt bra. Bra jobbat, Malmö. Och halten luftburna partiklar
höll sig för det mesta lågt men hade något högt, fast ändå måttlig halt under en av dagarna. Så vi har frisk och skön luft i Malmö. Hallå! Malmö stad satsar också tydligt på el som framtidens drivmedel. År 2015 ska Malmö stads lätta fordonsflotta bestå av cirka 100% miljöbilar. Av dessa ska 75% drivas med biogas, vätgas, el eller laddhybridmotorer. Bland dagens miljöbilar är e-bilen den som har bäst miljöprestanda. Elproduktionen inräknad då. En övergång från bensin- eller dieseldriven bil till elfordon är en viktig del i att minska trafikens miljöbelastning. Ett av Malmös största miljöproblem idag är biltrafiken. Usch vad det regnar ute. Jag och min kameraman har tagit skydd här i de lite mörkare delarna av Malmö. Då klimatförändringarna kommer medföra högre temperaturer och mer nederbörd är gröna tak en viktig del i städers strategier för klimatanpassning. Gröna tak kan fördröja dagvatten, isolera byggnader och kyla ner stadsmiljön. Med gröna tak menar du att när man har grönt på sitt tak, till exempel buskar eller blommor eller lite kanel som är gott i kaffet eller lite bär så det lär. Och det kan också ge ökad biologisk mångfald. Och för att skapa tak som bidrar till att öka den biologiska mångfalden i staden består de gröna taken av fröblandningar med inhemska arter som attraherar pollinatörer såsom bin och fjärilar. Fjärilar är vackra varelser. Och den biologiska mångfalden gynnas även av att näringshalterna på taken hålls nere. Snabbväxtande arter tar då inte över utan en uppsjö av olika arter kan trivas på taket samtidigt. Tack för mig! Leverpastej! Wow, vilket intressant inslag, eller hur Per? Definitivt, Bengt. Miljömålen är ändå inte omöjliga, verkar som. Nej, det är de nog inte alltså. Men nu över till nästa inslag. Vår praktikant Göran Gör har intervjuat några Malmöbor och frågat dem några frågor kring miljön. Dags för Göran fråga. Tjena, tjena! Göran Gör här! Jag vet, gick i parken och så träffade på den här unga mannen. Vad heter du? Per-Olle. Per-Olle? Per-Olle, är du skonsam mot miljön? Ja, men det tycker jag nog. Så du menar att du slänger alltså skräp i soptunnorna och sånt? Jo, det gör jag. Det gör du? Ja, men det är bra. Så du slänger det på marken och sånt? Nej, det försöker jag undvika. Fråga, kör du elbil? Lite. Lite? Ja. När då? Ibland. Ibland? Cyklar du också? Ja, men det gör jag. Ja, gör du? Jag har min cykel här, ja. Cyklar du mycket? Ja, men det gör jag. Säker på det? Ja, det gör jag. Ganska säkert. Är det miljövänligt? Det tycker jag. Hur långt cyklar du? Nej, en mil om dagen kanske. En mil om dagen, alltså jävlar. Du bör ju bli väldigt miljövänlig. Nej, tack så mycket. Mm. Men en fråga. Köper du ekologisk mat? Jag försöker så ofta det går. Ja. Men det är ju jävla bra alltså. Då slipper du döda i såna kor och sånt eller? Ja, precis. Ja. Ja. Det är inte roligt. Nej, så det kan man inte säga att det är roligt. Alltså, det är små korna. Alltså, du vet. Min farmor jobbade på en slaktfabrik. Ja, tack så mycket praktikant Göran. Bra att du försökte. Du borde säga ex-praktikant numera. Det var bra jobbat Göran, men tyvärr så... jobbar han inte hos oss nu längre. Jukka! Ja, du vet vad du ska göra. Ja, så om ni då ska ta med er någonting från detta programmet. Och tycker jag verkligen det är att gör alla de tipsen som Jukka gav er. Se till att hjälpa Malmö att bli en klimatsmartare stad. Ja. Och glöm inte Bertil Stens mängder av olika förslag som han gav till kommunen. Han är en klok man. Exakt. Och det var allt för oss. Tack Malmö. Vi ses nästa vecka.
översvämningen eftersom, som jag sa, vi ligger jävligt lågt. Men inte lika lågt som Glockholm när jag skulle. Bara familjer och Aldeba och hela ögonen. Ja, det skrullar ner. När Malmö stads mål för koldioxidutsläpp fastställdes... Hur fan pratar jag nu? What the fuck? Verksamhet bara 100% och mesta delen av denna energin ska vara lokalt. Jag glömde ordet. Okay. Göran, tack så mycket. Tack för att du besökte och var med här i vårt program. Som ni såg så var detta vår ex-predikant Göran. Predikant. Predikant. Så han predikar liksom predikar om sin tro. Ja. Ha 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 ha!